Global uppvärmning, my ass. Det där klimatmötet i Köpenhamn borde ju handlat om hur man höjer temperaturen på jorden. Det är svinkallt i Stockholm och det var svinkallt i England också. Så pass dåligt väder faktiskt att det har lett till inställda matcher, eller uppskjutna matcher åtminstone. Det gör ju att jag blir ganska så nostalgisk. Det var ju på 80-talet ganska vanligt att matcher lottades på Stryktipskupongen på grund av dåligt väder. Men det här med nostalgi, det är verkligen till för oss på läktarna, inte för någon annan. Särskilt inte de som jobbar i klubbarna. Jag kan inte begripa varför man gång efter gång tror att en gammal duktig fotbollsspelare även ska bli en bra manager eller en sportchef. Det finns ganska många exempel på duktiga fotbollsspelare som har blivit riktigt misslyckade som managers eller sportchefer. Jag tycker att man måste tänka mycket, mycket bredare och inte alls bara värva ifrån fotbollen. Näringslivet naturligtvis, men försök hitta andra konstellationer, vad som helst, för att utveckla fotbollen. För på läktarna kan man stå och säga att det var bättre förr och man kan vara nostalgisk över gamla spelare eller vad som helst. Men när klubbarna börjar tänka att det var bättre förr, då vill de egentligen bara bli lika bra som förr. Det de måste bli, det är att de måste bli bättre än vad de någonsin har varit. Och då duger det inte med att jämföra med tidigare och gå på nostalgi, utan man måste hitta nya vägar. Så de mest uppfinningsrika klubbarna och de som vågar mest, de kanske förlorar mest, men de kan också vinna mest. Man måste gambla lite grann för att föra fotbollens utveckling framåt och för att bli riktigt, riktigt framgångsrik. Nostalgi, det kan jag hålla på med. Och kallt som fan är det.